Idag blir det nyponstina lista och tips här från Göteborg. Vad passar då inte bättre än att lista tre bra saker och tre dåliga saker med Göteborg? Bra sak nummer ett. Det känns som att man är utomlands, speciellt om man inte har varit här innan. Och jag har knappt varit i Göteborg innan. Det är så här konstiga gator, det är konstiga byggnader, folket ser annorlunda ut. Det är utomlandskänsla. Det tycker jag är bra. Då behöver man inte åka så långt för att få en helt annan upplevelse än hemma i Stockholm. Det dåliga med den här stadskänslan, det är att det är så sjukt stökigt trafik. Man kan typ inte köra någonstans. Det är konstiga trottoarkanter mitt i vägarna. Man får köra runt hela stan för att komma till ett ställe som man redan är på. Det låter jättekonstigt, men det fick vi göra igår. Folk kör till höger och vänster och det kommer de här spårvagnarna som är jättejobbiga. Så man känner sig ständigt utsatt när man går i trafiken här. Och jag har varit nervös ända sedan vi kom igår. Vänta, var är vi någonstans? Världskulturmuseet i Göteborg. Vi är på Världskulturmuseet här i Göteborg. Och det här gillar jag. Vi är på toaletterna. Och symbolerna är en som står och kissar och en som sitter och kissar. Det vill säga, det är inte indelat i dam och herr. Och det tog faktiskt en stund för mig att bara, vänta, vadå? Var är damtoaletten? Och sen bara, ah! Och sen ytterligare, ah vad bra, det här gillar ju jag som inte är så mycket för att dela upp manligt och kvinnligt. Är man en transperson till exempel, då får man ju gå dit där man har behovet. Och är man man som vill sitta och kissa, kan man gå in här, som du till exempel Johan, som inte tycker om att stå och i pissoar och kissa. Ja! Så, tumme upp! Ja! Världskulturmuseet, är det det? Världskulturmuseet. Det dåliga med det här Världskulturmuseet, det är att vi knappt kom in eftersom man inte fick ha barnvagn inne på museet. Det är jättedåligt ifall man har dubbelvagn och är ensam. Till exempel om jag skulle kommit själv med Ennis och Idde. Det har ju inte jag orkat ha dem springandes hejvilt. Så det är faktiskt tummen ner. En dålig grej. Det är att det alltid regnar i Göteborg. Varje gång jag varit här, vilket inte är så många gånger, typ tre kanske, så har det regnat. Och det regnar alltid mycket. Och det var ju sol här innan, men nu regnar det. Det är dåligt, tummen ner. Sista bra grejen med Göteborg är... inte spårvagnarna. Sista bra grejen med Göteborg är att det finns så himla många restauranger. Det finns restauranger överallt. Var man än går så är det restauranger. Vilket är jättebra när man är hungrig. För då kan man liksom bara välja och vaka. Sen vet jag om det är bra barnvänligt och så. Det vet jag inte. Men vi hittade en restaurang här i alla fall som var väldigt barnvänlig på insidan. Det där var det bästa och det sämsta med Göteborg. Prenumerera på kanalen. Kommentera och gilla. Bli lycklig. Så ses vi snart. Hej då!